Välkommen till min lilla serie som jag kallar Påskvandring och som går igenom dagarna i påsken från dymmelonsdagen till och med annandag påsk. Idag är det långfredagen. Vi tittar in till Fredrik Vevlö i Söderlidskyrkan ännu en gång. I min barndom var långfredagen en jättelång och tråkig dag för de flesta. Dagen för Jesus lidande och korsfästelse blev en dag då man inte fick idrotta. Affärer och nöjeslokaler och restauranger var stängda. Tanken var ju god att hedra de kristnas stora viktiga dag. Men resultatet var väl tråkigt för dem som inte så särskilt mycket trodde på Gud eller ville vara kristna. På engelska heter långfredagen Good Friday, den goda fredagen. Och det är ju naturligtvis ett mycket bättre namn egentligen. Kan det finnas någon bättre dag som påminner om att en hjälte och räddare offrar sitt eget liv för att rädda andra och i det här fallet en hel värld. Den gamla salmen som vi ofta sjöng när jag var barn och ung, den uttrycker det här. Guds rena lam oskyldig. Den är från 1500-talet. Och texten är förmodligen Olaus Petri som var reformatorn och förde in den lutherska kyrkan i Sverige på 1500-talet. Guds rena lam korset för oss slaktad, alltid befunnen tålig, fastän du var föraktad, vår synd på dig du tagit, och dödens makt med slag. Jag hörde någon säga om de fyra evangelierna i Nya Testamentet att de är egentligen passionsberättelser, berättelserna om Jesu lidande och död och uppståndelse. Med en inledning fram till de här händelserna. Det vill säga,
Det viktigaste i berättelsen om Jesu liv, det är hans död, hans uppståndelse. Och nu läser vi ur Bibelns passionsberättelse ifrån Lukas, det 23 kapitlet. Pilatus talade till dem igen, för han ville släppa Jesus. Men de ropade, korsfäst, korsfäst honom. För tredje gången sa han till dem, vad har han då gjort för ont? Jag har inte funnit honom skyldig till något som förtjänar döden. Därför ska jag prygla honom och sedan släppa honom. Men de pressade honom med höga rop och krävde att Jesus skulle korsfästas. Och deras rop blev allt starkare. Pilatus beslöt då att det fick bli som det krävde. Han släppte den som var fängslad för upplopp och mord, den som de ville ha, men utlämnade Jesus åt deras vilja. När de förde bort honom grep de en man som just kom in från landet, Simon från Kyrene. På honom lade de korset för att han skulle bära det efter Jesus. Här kommer jag med en liten fotnot. Det var förmodligen tvärbjälken som först Jesus tvingades att bära så långt han orkade, och när han segnade ner så fick Simon från Kyrene bära det. Det står ju ett annat av evangelierna, i Johannes evangeliet, om Jesus, och han bar själv sitt kors. Till slut då läser jag vidare ur det här Lukas evangeliet. En stor skara ur folket följde honom, även kvinnor som sörjde och grät över honom.
Jag läser vidare. Två andra brottslingar fördes också ut för att avrättas tillsammans med honom. Och när de kom till den plats som kallas dödskallen, korsfäste de honom och brottslingarna där, den ene på hans högra sida och den andra på hans vänstra. Men Jesus sade: Far, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Och de delade hans kläder mellan sig och kastade lott om dem. Och jag går några versar framåt i texten i Lukas 23. Det var nu omkring sjätte timmen, klockan 12. Då kom ett mörker över hela landet som varade fram till nionde timmen. Solen förmörkades och förhänget i templet brast mitt i tu. Och Jesus ropade med hög röst: Far, i dina händer överlämnar jag min ande. När han hade sagt detta gav han upp andan. Gud, vi tackar dig för din kärlek, att du sände din son till världen som vår frälsare. Jesus Kristus, Guds enfödde son. Jag tackar dig för din kärlek ända fram till korset. Tack för ditt offer, för vår skull, för min skull. Amen. Skönhet jag ser.
han som frälsningens nåd åt mig ger. Jag vill älska det urgamla kors, i dess kraft skall jag segrande gå. Jag omfamnar det heliga kors tills jag segrarens krona skall få. För det urgamla kors vill jag trogen och glad fördra. Han kallar mig hem till den himmelska stad för att dela hans ära och makt. Jag vill älska det gamla kors, i dess kraft skall jag segrande. Omfamnar det heliga kors tills jag segrarens ens